Niklas Ekstedt. Till vardags står han bakom grytorna i restaurangköket eller spelar in matprogram för tv. Men varje år reser Niklas på inspirationsresa ut i världen för att arbeta på de bästa restaurangerna. Every day we learn, yeah. I år ska vi få följa med på hans resa och hälsa på i köket på 8 olika restauranger. Jag är blind. Flera av dem är just nu världens mest omtalade restaurangkök. Ser det här ut att bli mat? Herregud alltså. Efter en vecka som prao i ett helt nytt kök ska Niklas laga en rätt som ska kunna platsa på restaurangens meny. Det är bara jobbigt. Godkänd eller inte godkänd? Nu är det upp till bevis för Niklas. Idag ska jag faktiskt göra någonting som jag aldrig har gjort förut. Jag ska jobba på en indisk krog och det ska bli sjukt kul att få testa på någonting som jag aldrig har prövat. En helt ny typ av matlagning. Och sen så kocken på krogen, han ska också vara en av de hetaste kockarna här i landet. Så det ska bli väldigt spännande. Den nyöppnade restaurangen ligger mitt i New York och det är första gången som jag sätter min fot här. Hello. Welcome, welcome, welcome. How are you? Very good, very good. Yeah. Such a pleasure to have you here. Yeah, I'm so excited. From the first email to now, I have been smiling. I said, this guy is brave. He wants to learn Indian food. I don't know yet. I don't know how brave I am. I am so proud of I'm going to find out. We are very proud of this opportunity too. My name is Vikas Khanna. I'm a chef in New York. And I'm the executive chef of Janoon Restaurant. New Yorks hetaste kock, så kallas han i folkmun, Vikas Khanna. Egen tv-serie, frekvent gäst hos Martha Stewart och med en middag inplanerad i höst hos självaste president Obama. Och så har han ju dessutom öppnat sin nya lyxrestaurang, mitt i The Big Apple. Det finns nästan inget annat land i hela världen som använder kryddor på ett så utvecklat sätt som i Indien. Men för många indier är maten mer än så. Matlagning är närmast en gudomlig konst och sägs bland annat vara en av uppenbarelserna till mänskligheten. Så man kan lugnt säga att jag aldrig tidigare har lagat indisk mat på en professionell nivå. Så nu har jag en utmaning utöver det vanliga. So this is Janoon's kitchen. Yeah. Innan det är dags att klä om får jag en rundvisning i hur ett indiskt kök fungerar av Scott som har hand om alla inköp här på restaurangen. The first station here is called Sigri. Okay. This is where we cook on skewers over an open fire. And the next station over is this is where we sear things. Okay. This is pathar. It's a stone. This is granite. This cooks meats much more gently. So we have two tandoor ovens. The one here is for bread. Okay. It's very, very hot. So you can always tell the tandoor guy because he has no hair all the way up to here. Will it disappear? The hair will burn off. It's so hot that the hair burns off. You're going to lose all the hair on your arm. It'll be great fun. I'll be the tandoori chef. Om indisk mat kan jag ingenting. Jag vet ingenting. Jag har aldrig lagat indisk mat. Mer än typ sån här fusk indisk mat som man lagar hemma i Sverige. Så här, lite stekt lök, kyckling, kokosmjölk och massa curry. Så att färdig currypulver. Det är ungefär det jag kan. He's going to teach you the scallops right now with Chinese crust. Okay, perfect. Men nu kastas jag rakt in i arbetet. Och det är häftigt att se hur det går till när riktig indisk mat tillagas. Kolla vilka stora fina pigmentsmuskler. And you invented this dish. Jag fortsätter med att lära mig hur det indiska köket är uppbyggt och jag hjälper till på de stationer som behöver en extra hand. Det är nästan så att jag känner mig lite berusad av alla dofter och smaker i köket. Kolla de här. Det här är grillspett på riktigt där. And we get one underneath line. Flakes on top there? Yeah. Okay. Alltså det är en väldigt, väldigt annorlunda indisk mat där. Alltså det är så otroligt långt från allting annat jag har testat innan. Alltså kolla de där grillspetten alltså. Man blir bara hungrig och man bara tittar på det. Det äntligen blir det dags att laga mat. Och den första dagen så ska jag få lära mig uppläggningsteknikerna på de mest populära rätterna här. So we have to go first the leg. So you go here? Yeah. Kolla, det bara händer grejer överallt alltså. Man är helt lycklig här. Nu är det typ nere vid currystationen där. Och det är det här som är så kul med det indiska köket, att det är så många olika stationer. Och det händer så mycket olika grejer hela tiden. Alltså i ett europeiskt kök så kan det bli ganska monotont. Det blir ganska tråkigt och ganska enformigt. Här är det olika stationer. Det har ugnen där nere där man grillar grillspetten. Bröden bakas alla minut. Curryn där nere. Här nere platar man. Alltså det är sjukt roligt det där. Niklas is just a bomb of energy. He's like a kid who wants to learn
everything. I'm so proud of the idea that he wanted to step into this territory of totally unknown, unknown concepts, techniques. But only the person who breaks a barrier is the person who has most hunger. And Niklas is a very hungry man. He wants to learn everything, and I love that. Is this dangerous? You know, if you don't have fun when you're here, it becomes too serious. Okay, These guys, they spend more time with me than they spend with their families. Yeah. If I don't keep this light, it can be very heavy on them to spend 12 hours. Some people work 14 hours and, you know, they're so dedicated. Varje dag så är det en tävling i köket om vem som kan göra den absolut starkaste såsen. So this is Oscar's spicy sauce. Okay, let's see. Is that too much? We must have some glass of water here. Man, Oscar, glass of water. Por favor. I never even tried this. Are you ready? I'm not a part of this competition. Holy cow, right? I don't even try. That's like a volcano. Det där var helt brutalt, alltså. Det var precis som någon bara slog en rakt upp i huvudet. Men den försvann ganska snabbt. Oscar, you almost killed me. So tomorrow we'll let you completely die. Let him try that. Just keep one thing very focused on the kitchen. Yeah. That we all our energies are connected in the kitchen. Yeah. If I'm low, everybody goes sinks. Yeah. My ship can't sink, you know. Everybody sinks if my ship sinks. Jag tror att hans personlighet och den han är försöker han sprida bland de andra anställda. Och jag tror att det verkar fungera. This looks like two, but it is three. Three out of the three of life. Like 3 minute watch. It's possibly the best thing, really. Alltså, hela mitt liv har förändrats här på några timmar. Alltså, jag har inte bara... Vi är förälskade i den här snubben och det han gör, utan även indisk mat. Allting är så gott och jag gillar sättet de tänker på och hur de lagar. Man kan lugnt säga att den första dagen var ett rent lyckorus av intryck. Men nästa morgon blir en smärre chock. Nu är det dags att prova något jag aldrig någonsin tidigare har gjort eller sett på en restaurang. So we'll start with some long deep breathing. First, let's make sure we're sitting straight up. Det är ganska roligt. Det har jag aldrig någonsin hört talas om att någon annan krog har någon typ av meditation tillsammans med sina anställda. The only thing which connects us to life is the breath. All what we have right now is the present moment. And we have to learn how to breathe that. Ja, det var lite, alltså, jag vet inte, det är nog inte min grej, alltså meditation. Sitta där och andas tillsammans med några andra, jag vet inte. Jag känner mig bara stressad av det. Sitta här då med restaurangpersonal och andas genom näsan, det är inte min grej. This thing doesn't leave you, and you know the idea of, for a moment you can think that this breathing is the only thing which is connecting me to the divine, to this food, to these people who are being served, to the people who work with me. It's just this breath. Without this, there's nothing. Om man skulle pröva det där i ett svenskt kök, att jobba helt plötsligt en morgon, skulle komma in till de anställda, god morgon, hur mår alla? Och hoppas ni haft det bra, nu ska vi lite andningsövningar tillsammans. Då ska de nog börja titta lite snett på mig och undra vad jag har druckit kvällen innan. It's a very interesting concept. Yeah, I mean, the concept is... Efter yoga alla vikas så får jag äntligen återvända till köket. Denna gång med kocken Harisha som har hand om grillen. What's your name? Nicholas. Nicholas. Harisha. Harish. Harish. You remember, right? Yeah, Harish. Like the sauce. Like the sauce. Harisha. You put it like that? Yeah. On top of this, then press it down. The thing. Yeah. That's it. That's it. And then you try to, you know, roll on it. Yeah, like that. More water? It's need practice. That's it. Need practice, huh? Yeah, need practice. You see this? You see? This finger is separate. And then you go with these, you see? Make a grip with these, you know? Ah, okay. Yeah.
You don't use your lung. Yeah, this is a little technique. That's it. You know, it's yeah. Vad fan. Hur svårt kan det bli nu? Det var faktiskt ganska svårt. This is much harder than it looks. Don't use this finger. Så jag tror att det blir väldigt svårt att göra rätt som ta sig in på menyn här. För det är lite grann som att lära sig ett helt annat språk. De lagar ju mat på så annorlunda sätt. Och många av de smakerna jag smakat och de kombinationer de gör jag är inte alls van med. Smooth, yeah. You got it. It's a little too high up. Little too high up here. Ja. No problem. It's no problem. Little bit no problem. Jag gillar fisk, kyckling och de här lammspetten. Och lammspetten är det väldigt enkla lammspett. Det är lammfärs som är sen blandade då med kryddor, ingefära och ghee. Och ghee, det är indiska för klarifierat smör som de använder väldigt, väldigt mycket i all deras matlagning. Och all fisk och kött som kommer som är klara på grillspetten, de penslas också med smör och lite citron uppe på. Fisken får också lite chara masala, lite kryddblandning uppe på innan den körs fram till vikas. Som sen lägger upp maträtten och kör ut dem till borden. Det är inte bara maten som är helt ny för mig, utan även uppläggningen är också något helt annorlunda än vad jag är van vid. Mandy. Niklas. Nice to meet you, sir. Mandy and Oscar. And Oscar. Okay, I'll be on your station, eh? Okay. The guy over there, he fried the tree of life, and we make the platings here. Okay. Tomato, garlic, and some flavors, Indian spices. It's the tree of life. And this is important where they. Yeah, where that's important. We have to. Tree of Life är restaurangens signaturrätt. Och den föreställer en soluppgång. And we're done now? No, we are done now. So we can ready to plate the place here? Yes. Den dramatiska rätten Tree of Life är Vikas själv otroligt stolt över. Det är en vegetarisk rätt som består av friterad snittad blomkål, tomat, koriander och granatäpple som placeras utöver tallriken som solstrålar. The theme of the restaurant is Tree of Life, which itself is the wisdom of in Buddhism that tree is one single point of connecting the earth to the sky. I think it's so beautiful. It has life. It moves. It feeds us all its life. It sacrifices everything for us. I think that's a beautiful way of looking at somebody who believes in service. Här händer det grejer. Av alla spännande personer så har det blivit dags för mig att träffa den intensiva köksmästaren Walter. Förutom att vara ett uppslagsverk i indisk matlagning så är han också Vikas mentor och förebild. Det är bra tempo på gubben, alltså. Jag hänger inte ens med. Alltså. Han är... står absolut inte stilla. Nu kommer något här. Oh, you're gonna put it up here. Yeah. Bad money? Nej. Pura sauce. Bonsoir, ça va bien? Ja, bonsoir. Det är helt fantastiskt. Det är helt underbart. Hej, chef. Yes, sir. How's it going? Everything is going very well, thank you. Nu ska jag få vara med chef Walter här. Det är han som har hand om alla smakerna på restaurangen. Han har hand om alla fonderna, alla grunderna. Och de görs på de här tre spisarna här nere. Det är här man kokar allt ris, det är här man sätter alla currorna. Och sen så flyttas de vidare ner i köket. Och det är därför man har den äldsta, mest erfarna kocken här nere i den här stationen. You can help me? Yeah. Thank you. Oh. Okay. Smells fantastic. It's nice. Thank you. One minute. I don't waste. No waste. No waste. No good. Sorry, chef. No, that's all right. Everywhere we learn. Every day we learn, yeah. We learn. Typical South Indian fish curry. Okay. It's a curry sauce. You see the bones here? Yeah. Now, what I did is I put the stock. I made the stock with the bone. And then I put the curry. Okay. And I let it settle on it. Så vad är riktig curry? Jo, det är inte currypulver som är en blandning av olika kryddor. Walters indiska curry däremot är en hel maträtt som består av kryddor, fiskben, kokosmjölk som reds samman under lång, lång tid. Curry means all the powder, all the mixture with the sauce. It could be Madras, it could be North India, it could be South India, it could be Bengal, it could be Calcutta, anything. Okay, I get it. Okay. Läromästaren Walter har samlat på sig kunskaper från hela världen. I Indien, Japan, Filippinerna och de senaste åren här i New York. Så han vet nog vad han snackar om. When I cook rice, I don't put a powder. It'll make the rice black. So what I do, I put a few pieces of cardamom, a few of this. Bay leaves. Yeah, bay leaf. Maybe one cinnamon stick. Now you said, nice. It is actually the aroma from the spices. From the garam masala. Garam masala, yes. Garam masala. Garam means hot. Masala means spice. Okay. Hot spice.
but these are more aromatic. But if you eat this, if you take a clove, bite it, it's hot. If you eat cinnamon, it's hot. If you eat peppercorn, it's hot. Oh yeah, this is a little spiciness. So it's garam. Did you teach yourself or? No, I learned from, like the way tomorrow you will teach somebody. Yeah? You see? It's very easy. It's just a knack. Nothing very difficult. Han har ju så skön inställning till det här med mat. Och man märker verkligen att det är hans kunskap som bygger hela det här köket. Utan han så tror jag den här restaurangen skulle inte alls smaka lika gott. Magnifik. Very good. Rikas, alltså han flummar runt och är lite snäll med alla andra, men det känns lite grann som han är en liten galjonsfigur här, att de har tagit hit honom för att han ska vara snäll och trevlig med alla gästerna, men det är inte han som hittar på rätterna eller skapar de nya kreationerna, utan det är Walter. Det är nästan så att jag känner att Vikas kärleksbudskap börjar bli lite mycket. Walter däremot med sin explosiva lärostil är helt klart i min melodi, men Vikas har en anledning till att han tänker som han gör. The most important moment in a woman's life is when she gives birth to a child. She never says that may this child be abused, may this child be a slave. She says may this child be the king. So all those people who work with you throughout your career, they are the kings of their mothers. Look at them from those eyes. They will never fail you. Now I'm like 39, it's never failed me. Vigas är en riktigt skön kille. Han verkar vilja driva restaurangen på ett annorlunda sätt, och han vill gärna visa det, hur han jobbar och hans metoder, att de är annorlunda än på andra krogar. Och sen är han väldigt ödmjuk, väldigt snäll, han går runt och pratar med alla, och att han sa till mig innan att han hade ångest nästan varje dag för att han vill hinna prata med alla som jobbar på restaurangen. Tråkigt nog så är det min sista dag här. Och jag gör ett nytt försök för att hitta den riktiga själen i den indiska matlagningen. Tillsammans med tänkaren och visionären Vikas. Alltså baka bröden, det är det som är mest spännande på restaurangen. Jag har ju smakat brödet också och det är helt fantastiskt gott alltså. Och jag tror att det är det som skiljer en bra indisk krog mot en riktigt bra indisk krog. Det är ju hur bra brödet är. Och här verkar man lägga väldigt mycket tid på att baka det bästa naanbrödet. Naanbröd har ett enkelt recept. Det är klarifierat smör, salt, vetemjöl och vatten. We have the dough and the stuffing. Mm-hmm. I think we're gonna ready to go up and start cooking. Let's cook. Och till slut så har det blivit dags för den ökända lerugnen där bröden bakas. Och då stoppar man ju ner sin arm i en ugn som är 300 grader varm. Och sen ska man då trycka in det här brödet på sidan. Och det tycker jag ser helt livsfarligt ut. One little tradition which I've always followed is offering the small piece of dough to the fire. Okay. Because this exists because of fire. So it's a gratitude to fire. Okay. So I throw this into the fire? Into the fire. Just anywhere? Just anywhere. It's just an offering. And can I wish something? You whenever you give anything to anyone, you never throw it like this. You always offer it like this. Okay, sorry. So it's go for a little pinch more. Pinch more. Yeah. Fire will be happy with you. Perfect. So I knew this is gonna be the best part of this thing. So I was Ah, it's hot. Det här kan nog gå hur som helst, men vi får se. Spännande. Man kan välja vad man vill ha som fyllning i sitt naanbröd. Vikas väljer ost, grön koriander, spiskummin, mynta och vitlök. Yes, never worry. Never worry, only curry. Never worry, only curry. No, if you worry, you're giving this to the bread. Okay, I can't worry. You can't worry. Confidence. And peace. Confidence and peace. It's a Thomas de Leva ordspråk. Now here is our beloved pillow, because this is gonna help you to stick this. För att naanbrödet ska fastna ordentligt in i ugnen så använder man en fuktig handdukskudde som man lägger brödet på. So we're gonna tap a touch of water, and now this is going to go inside. Okay. Okay. Can you see the fear in my eyes? That side first, and then I just batter it up. You batter it up. Okay. You still have room to correct it. Go. Okay, I'm ready. Okay, you're ready. One,
two, three. Ah, oh, my God, it's hot! Ow! You're there! Ow, that hurt. Ah. I didn't know it's sure. Okay. Oh, my God. Water. That is so warm. I can't believe it. Det är så sjukt jävla varmt där inne. Alltså, det var precis jag började gråta. Så jag vet inte varför, men det var bara en sån här reaktion, en sån här barndomsreaktion som bara kom fram. Oh. It's perfect. It's something spiritual about this. Yeah, it's really like... You know, once you do it, it makes you... See, once we're doing on the pans and the grills and everything, it doesn't tell you that how much you are involved in this. No. You do this and it just wakes you up. Yeah. Look at you. I started crying. Forgive me, please. I did not invent this. I have not invented anything. This just happened to me. I made it. So proud of this. It's perfectly cooked. Thank you so much, Vikas, for teaching me this. It's honestly been such a nice experience. You will never forget? Never. I'm happy. Nu har han mig. I have trained so many people, but all my life he'll be one of my favorites. One of my favorite person I've ever talked about Indian food. Just the idea that somebody wants to learn as much from you with all the regard, that's very powerful. And you know that he has that intelligence to spread that word to. Nu är det upp till bevis. Helt ärligt känns det otroligt svårt att få in en maträtt här på menyn. Jag menar, jag har ju bara varit här i knappt en vecka. Jag måste ju göra en rätt som passar i det här köket. Allting marinerar de helt annorlunda vad vi gör. Och sen grillar man på väldigt hög värme eller steker på väldigt hög värme. Det ska bli väldigt spännande att se om jag får till det faktiskt. Okej, nu ska jag alltså laga indisk mat till en riktigt indisk kock. Och det jag ska göra är att jag ska göra en curry med kronärtskocka i. Och sen till det så ska jag göra grillad kanin på de här grillspetten uppe på grillen. Ska jag ha olja. Och så börjar jag med att jag rostar de hårda kryddorna. Nejlikor. Kardemumma kör jag. Krossa dem. Korianderfrön och lite svartpeppar i också. När man rostar kryddor så här så blir de mycket mer aromatiska. När kryddorna har blivit rostade tillsätter jag ingefära, lök, färsk chili och koriander. Och så har jag bara blandat mig i en egen kryddblandning. Efter det tillsätter jag mald nejlika, stjärnanis, peppar och kryddpeppar. Kryddorna värms upp, rörs ihop och därefter tillsätter jag lite olja. Och så får alla de här, all den här löken, ingefäran och chilien dra åt sig alla de här malda kryddorna riktigt, riktigt ordentligt. Så det blir som en deg av alltihop. Och till sist krossade tomater och tomatpuré. Det är mycket kryddor alltså. Det är massor av kryddor och massor av smak. Så vi får se. Jag hoppas att jag inte haft i för mycket chili. Sen är det dags för kaninen. Ett lite udda val kanske. Men jag försöker välja något som känns lite originellt och som kanske kan imponera på Vikas. What do you make? I'm gonna put it on the skewer. There are too much bone here, isn't it? Oh yeah? Nej, jag får nog ta hjälp av en av restaurangens mest rutinerade kockar som okay. Visar hur man filerar en kanin. Nej, jag vet inte. Jag vet inte vad som händer här. Han verkar ha rutin på det. Do you think Chef Vikas likes rabbit? Rabbit? No, yeah. Indian no make. Huh? Indian no make everybody. Yeah. Jag fattar inte, men they don't like your rabbit? Maybe. Not sure. Och nu när jag ändå har ett proffs på indisk matlagning på besök så passar jag på att testa min allra första äkta currysås. See what you think. This is, huh? This sweet, no put salt. No salt, no. It's okay? It's okay. Only, yeah. Only puree taste. Tomato puree taste. Too much puree? Yeah, tomato puree only. Only? Taste only tomato puree? Yeah. Det känns som jag är råsågad där. Han tycker att min curry smakar bara tomatpuré och han tror han är inte helt säker på att Vikas kommer gilla kanin, så att okej, okay, I think I got it. Thank you very much. You're welcome. Herregud, alltså vad fan är jag gett mig på alltså? Va? Ser det här ut att bli mat?
Är det någon filé på den här? Där. Så nu ska jag smaksätta den här kaninen innan jag grillar den. Jag marinerar köttet i skirat smör som kallas ghee, vitlök, koriander och olja. Ja, jag får nog göra ett desperat försök att rädda min purésmakande curry med lite extra kokosmjölk och krossade tomater. Yes, I'm done. I'm ready. I'm ready? Yes. Oh, God. What is this? This is rabbit. You like rabbit? Yes. Yeah. Because the people that work here, they say that you only eat rice and beans. Oh, yes. They said that? Yeah. Spring in New York. Yeah. This is it. This is my dish, and this is for you. A little inspired by you, Vikas. I'm the greatest Swedish chef, good for me. Thank you very much. So, some grilled artichokes, grilled rabbit, and tomatoes cooked with curry. Rabbit, yeah. See? It's the heat. It sears all the juices, you know. Yeah. It seals everything. This is genius. Would you make something differently in this dish? Like if you would cook it? I wouldn't change this dish. This is just so pure and nice. I love that it still tastes of tomatoes, but it still has all the flavors. Yeah. What are you talking about? And I love this. This I'm going to put on menu right now. Are you? You have to. Also, Vikas, I would like to thank you for me coming here and spending some time in your kitchen. I should thank you. I think I learned more. It changed my life in a sense. And the way you work as a chef and your ideas and your spirit that you're sending is just amazing. I've met no chef like you. Oh, no. Yeah. Thank you so much. Thank you. You touched me. Thank you, chef. You touched me. This is genius. Don't have a clue what it is like. Min prövvecka har varit fantastisk. Nu är Vika så snäll, så även om min maträtt hade varit en total flopp så hade jag ju blivit godkänd ändå. Men jag är faktiskt nöjd med detta. I figured out that guy has a certain understanding about food. It's very close connected to his breathing. And I don't know what he would be if he was not a chef. Nästa vecka blir det fine dining i Sverige, men det är en helt annan historia. Alltså, det är en liten sån slev jag fick också. Det är inte lika stor som en vanlig paddel. And that's Alphonse. Hi, how are you? I call him Mantri with love because that's his pet name. Like, yeah. He's like, he looks like an Indian minister. Ser ni i håret hur det har bränts av? But you have no hair left. Oh, because of this? Yeah. I never need to wax myself.